kommer till med vänsterfoten istället. Noring har lite problem. Bort med den där bollen nu då. Ja, det är bra gjort och det är mål! Det är 1-0 Sydafrika på den här möjligheten. Det var Tshongwe som nickade fram bollen. På den här frisparken blir det alltså 1-0. Ja, det är mycket här. Dels Noring som inte är nöjd med att han tappar den här bollen. Det var Bonda som är målskytt. Marcus Nilsson som bara reflex för upp den i luften. Och sen är det faktiskt... Salomonsson, kan han ta sig förbi? Får in kastet.